Hej och välkommen. Det här är en miniföreläsning om friluftshistoria. Jag heter Claes Sandell. Jag är professor i Och Nu ska det handla om friluftslivets framväxt och förändringar i Sverige. Jag tänkte faktiskt börja med en sån här bild. Det här är en bild över andel av total befolkning respektive andel av sysselsatta i Sverige. Det illustrerar Sveriges modernisering. Det är från 1700-talet och fram till nutid. Och som ni ser så illustrerar det hur människorna flyttar in från landsbygden till städerna. Glesbygdsbefolkningen går ner och tätortsbefolkningen går upp. Hur man slutar i stor utsträckning att arbeta med jordbruk och istället går över mot industri och sen blir det industri och service. Alla de här kurvorna de korsar varandra under 1900-talet. Och vi har alltså en total förändring av samhället. Allmänhetens landskaps och naturrelation i slutet på 1800-talet, början på 1900-talet jämfört med idag är helt annorlunda. Och det här är bakgrunden och referensramen för friluftslivets framväxt. Så Man kan säga alltså att friluftsliv, naturbaserad turism, utomhuspedagogik, social naturvård och olika uttryck för att för rekreation och upplevelser och kunskap och så vidare vara ute i landskapet det har vuxit fram som en viktig del av industrisamhällets relation till natur och landskap. Helt enkelt. Och Jag tänkte nu göra några nedslag i den här historien. Jag tänker göra ett nedslag precis när det sätter igång, alltså runt sekelskiftet 1900. Jag tänker göra ett nedslag eh, runt 1930-talet. Då korsar de här kurvorna varandra. Hälften av Sveriges befolkning har då flyttat in till städerna. Eh, vi går från att vara ett land till ett land och så vidare. Och sen så kommer jag göra ett nedslag i slutet på den här bilden, nämligen runt sekelskiftet 1900. Eh, och jag kommer också nämna en del om övergången innan där, 1960-1970-talet. Det här är en illustration, ett citat som handlar om stämningarna lite grann. Sekelskiftet 1900, det står en genombrottsperiod för naturvård och friluftsliv. kommittén fanns det någonting som hette i slutet på 1800-talet. Det handlar om Stockholms utveckling. Och där kan vi läsa så här. De stora städerna blir lätt härdar för fysiskt och sedligt fördärv, från vilka det onda sprider i den övriga samhällskroppen. Och det är viktigt att avlägsna mörker, trängsel, oren luft, onatur och allt det i staden som undergräver kroppens hälsa samt orenar och förslöar själen. Det Det här är en del utav referensramen till starten på friluftslivet. Och som första rubrik där så står det då ”Upptäckten av friluftslandskapet, sekelskiftet 1900”. Och ni ser att det står en man där med grått skägg, han har lika grått skägg som jag. Han befinner sig uppe i fjällen. Det är en av de här tidiga fjällvandrarna. Det har funnits en massa människor runt omkring honom som har sett till att han kommer att hitta rätt, att han får mat i sig, att han får ett tak över huvudet och så vidare. Han kommer säkert från den välbärgade överklassen i städerna, för det är de som har tid och råd att ägna sig åt sånt här. Det finns många saker som går att säga om friluftslivets start. Jag tänkte lyfta fram några få saker. En viktig sak, det är det här. Fosterlandskärlek. Om ej fosterlandskärlekens heliga eld vaknar hos den som är i tillfälle att med egna ögon se sig omkring vårt härliga fädernesland, då kan intet väcka den till livs, då är den mannen eller kvinnan i värd att kallas svensk. Det här, kopplingen mellan landskapsupplevelser, friluftsliv, naturturism och fosterlandskänsla och nationell identitet är jätteviktigt. Men det är viktigt också att komma ihåg då. det finns många internationella paralleller till den här kopplingen. Andra länder har liknande historier. Vi behöver bara gå till vårt norska broderland, eller vänskapsland, och konstatera att de har det här ännu starkare kopplat mellan friluftsliv och nationell identitet. Det finns också många internationella inspirationskällor till svenskt friluftsliv. Ta bara scoutrörelsen eller turiströrelsen, som väldigt mycket startar utomlands och sedan etableras i Sverige. Och viktigt, det har inte varit en svensk friluftstradition. Det har alltid varit olika. Det har varierat, både när det gäller intresse och form, beroende på socioekonomi, kön, uppväxt, om man kom från landet, om man kom från staden och så vidare. Så det har funnits många olika friluftstraditioner. En annan viktig aspekt på det tidiga friluftslivet, det är kopplingen till pedagogik. Alltså att se friluftsliv som ett pedagogiskt redskap. Och här har jag med ett citat från scoutlagen, den första scoutlagen. En scout är djurvän. Och scoutings startare, Baden-Powell, han illustrerade det på det här sättet. By continually watching animals in their natural state, one gets to like them too well to shoot them. Alltså det här tankegången, att genom att vara där ute så får man upplevelser. Och de upplevelserna påverkar hur man tänker, ens attityder och det förändrar ens beteende. Den kopplingen, upplevelser, attitydförändringar och förändrat beteende. Det är ett perspektiv som har funnits med från friluftslivets start. Eh, går vi ett snabbt steg framåt, mellankrigsperioden, så jag har jag skrivit så här. Folkhemmets behov av naturnära fritid, 1930-talet. Nu breddas det här. Till skillnad mot den förra bilden, där det var en ensam man som stod uppe i fjällen, så är det nu Två kvinnor på cyklar, med barn som cyklar på en grusväg någonstans i Mellansverige. Det är mer utav ett kulturpräglat landskap. Vi har en breddning, en demokratisering så att säga, av friluftslivet. Det är nu vi får väldigt mycket av pratet om, retoriken kring, att alla, allmänheten, ska ha tillgång till, möjlighet att komma ut i friluftssammanhang. Ett citat från den tiden. Så här står det, för den som minns den idylliska förkrigstiden på landet och då är det före första världskriget. Då står sommargästerna fram på den tiden som uppenbarelse från en annan värld. De dök upp mitt i den enkla lantligheten med stort bagage, märkvärdiga fasoner och nya fina kläder. De promenerade omkring i hagarna, badade i sjön, satt sig och i solgasset vid en där det aldrig nappade. Nu är allt förändrat, 1930-talet. Från alla städer och samhällen sökas nu lördag, söndag, vecka efter vecka, året igenom, hundraden och tusenden ut i markerna till skogar, hagar och stränder. Perspektiven som står på 30-talet har sedan blivit avgörande för sånt som vi bra kallar för allemansrätten, strandskyddet och så vidare. Allmänheten ska ha tillgång till det här. Ett snabbt steg fram mot perioden efter andra världskriget. Och Där står det 'Välfärdssamhällets planerade rekreationslandskap'. 1960-talet och delvis 1970-talet. Det illustreras av privatbilismen. Det är en bil där. En husvagn. Och det är en liten husvagn, så vi förstår att det är en gammal husvagn. Allting växer. Det materiella förändras. Och det blir mer och mer av specifik utrustning. Och Inte minst via privatbilismen så blir det här någonting som når många. Men också samhället har mera gott om pengar vid den här tiden. Man pratar ibland om rekordåren. Eh, och man investerar en hel del av de pengarna i vandringsleder, man köper upp områden, man etablerar friluftsstiftelser och så vidare. Och så, vidare. så välfärdssamhällets planerade rekreationslandskap 1960-1970-talet. Okay, ett citat från den här perioden och som just handlar om privatbilismen. Det är från Friluftsfrämjandets tidskrift. Man kan tycka att det är onödigt att bilen ska kunna köras ända fram till knutarna på raststugan i naturen. Men så ser inte bilägarna på saken. Detta är ett faktum som vi måste rätta oss efter. I varje fall vi som vill verka för friluftslivet så många som möjligt. Vi har alla anledningar att se positivt på bilen. Ja, Vår egen tid. Jag har skrivit rörlighetssamhällets mediala, kommersiella och kulturella mångfald. Sekelskiftet 2000. Och vi befinner oss nu i de första biten av 2000-talet och jag har illustrerat det med flera olika bilder. Jag kommer att nämna lite mer om det här i en annan miniföreläsning som handlar om aktuella tendenser just nu. Men någonting som jag särskilt vill peka på redan här, det är den uppgradering av friluftslivet i det offentliga som jag tycker man ser från sekelskiftet 2000. Och som bland annat handlar om definitionen på friluftsliv. Så här kan vi läsa i en förordning om statsbidrag. Där är den officiella definitionen av friluftsliv. Friluftsliv som vistelse utomhus, i natur eller kulturlandskapet för välbefinnande och naturupplevelser utan krav på tävling. Och Man signalerar också där en del saker som man särskilt vill poängtera och lyfta fram. Man vill värna det enkla, naturnära och långsiktigt hållbara friluftslivet. Man främjar goda möjligheter att utöva friluftsliv. Det är igen det här med det breda, att alla ska ha möjligheter. Man främjar ett tryggt och säkert friluftsliv. Om man vill bidra till att utveckla barns och ungdomars intresse, det är ett återkommande tema. Och man vill ha ökad kunskap om och hänsyn till natur och kulturmiljön samt allemansrätten. Och det, här, det här är från början på 2000-talet. Det här har ju sen fortsatt på olika sätt med olika initiativ från myndigheters sida. Vi har till exempel fått en, miljö, eller en friluftsproposition vi har också friluftsmål och här är en sammanställning som jag tycker är ganska bra för att visa de här tio friluftsmålen som finns och som myndigheterna arbetar med. Den första handlar om varför friluftspolitik, och då är det två stycken som nämns där. Friluftsmål, friluftsliv för god folkhälsa och sen är det för regional tillväxt och landsbygdsutveckling. Det är två återkommande varför man behöver det här. Grundförutsättningar. Dels tillgång till natur för friluftsliv och tillgänglig natur för alla. Det handlar om tillgänglighetsfrågorna, både för det breda men också för de med olika typer av funktionshinder eller liknande. Och sen viktiga insatsområden. Där listar man tre stycken. Skyddade områden som resurs för friluftslivet, attraktiv tätortsnära natur och ett rikt friluftsliv i skolan. Återkommer det här med barn och igen. Och sen pekar man på tre verktyg. Starkt engagemang och samverkan, och det finns till exempel ett myndighetsnätverk för att arbeta för friluftslivet. Vi har allemansrätten som ett väldigt viktigt redskap. Och god kunskap om friluftslivet. Det handlar om statistik och forskning om friluftslivet. Så en sammanfattande bild. Friluftslivet har på olika sätt förändrats under 1900-talet. En hel del återkommer, men det är också mycket som har förändrats. Och Bakgrunden, och det är viktigt att komma ihåg när vi funderar på framtiden, det är det här. Var bor människor? Vad gör de? för Vad har de för yrken? och så vidare? Det är samhällsutvecklingen som påverkar friluftslivet. Och jag sa att det är också en del som kommer igen. Jag tänkte avrunda med att peka på ett förord från en bok som kom 1910. Den är alltså över hundra år sedan det här skrevs. Och då kan vi läsa inledningen på det förordet. Allt mäktigare höjer sig i tidens rop till kamp mot den ökade nervositeten. Den minskade livslusten, den försämrade vigören, orsakar av våra dagars myckna tanke och inarbete. Om man avslutar så här. Trötta utarbetare, nervösa, skola de genom ett ordnat friluftsliv långt lättare återvinna hälsa och krafter än genom hundratals mediciner. Och jag tror att många av oss håller med om att man låter ungefär likadant idag, fast med lite andra ord. Så när man funderar på förändring och kontinuitet, rörlighetssamhällets mediala, kommersiella, kulturella mångfald, sekelskiftet 2000, så kan vi konstatera att vi har ett antal breda saker. Det är sånt som vi vet om, det finns forskning, vi kan se att det har hållit på länge och så vidare. Jag räknade upp tre exempel här. Traditionens tyngd och bredd. Det är massor med människor, organisationer, myndigheter, skola och så vidare som arbetar med det här. Vi har alltså en tyngd och en bredd. Vi har ett nygammalt intresse från statens sida. Det har varit stort tidigare. Det var lite svagare under 80 90-talet. Men nu är det större igen. Som en tredje exempel tar jag upp reservatstrategiernas breddning. Från början var reservat, naturreservat, nationalparker och liknande var i huvudsak för att skydda naturen. Och sen så kunde man komma på besök där. Men nu har man vidgat de här. Dels är det olika typer av skydd. Men det är också det att uppdraget för skydden förändras. Så att man har mer av sociala landsbygdsorienterade och så vidare skäl till det här och det påverkar också. Man kan också fundera på vad det finns för mer speciella. Vad är det för någonting som händer idag som inte är stort och som vi inte vet vilken betydelse det kommer att få men som kanske kommer att ha betydelse framöver. Och det återkommer jag lite till i en senare föreläsning. Mer om det här med friluftshistoria. Det har kommit en bok i två upplagor som heter Friluftshistoria. Från härdande friluftsliv till ekoturism och miljöpedagogik. Det är tiotals personer i en antologi som på olika sätt beskriver det här. Så hjärtligt tack för uppmärksamheten.